Tack, så ska jag ge ordet direkt till Alexander Gustafsson, investeringscoach på Nordnet. Varsågod. Tack så mycket. Jag hörs. Jättekul att vara här. Jättekul att ha er här också. Men när vi blickar ut på börshösten så har det ju varit nästan allt annat än kul. Det har varit väldigt turbulent under framförallt oktober månad som kom som en storm. Och sen nu under november så har vi fått se lite efterskakningar kanske och framförallt nu då mot slutet lite mer stabilisering. Så vi får väl snart se då vart börsåret 2018 kommer att landa på. Blir det positivt eller blir det negativt? Vi är och dansar där kring nollan. Min tanke här i alla fall är de kommande 30 minuterna att ge er min bild. Försöka måla upp lite vad jag tänker börsen 2019. Hur ser det ut och hur ska man försöka resonera kring utvecklingen som komma skall? Det är min ambition. Om det är några frågor eller funderingar så skjut dem gärna under tiden. Jag kan ta upp dem och så repeterar dem som man hör även digitalt. Och sen har vi säkerligen några minuter mot slutet där vi kan ta några frågor. Men jag tänkte bara några snabba ord, Nordnet. De flesta känner till oss i det här sammanhanget, men det kan vara lite kul att bara få datan också. Vi är i dagsläget över 700 000 användare på vår nordiska plattform. Vi är då verksamma i de alla fyra nordiska länderna med huvudkontoret i Stockholm. Så strax över 700 000 och tillsammans har de där 700 000 investerarna över 300 miljarder svenska kronor. En sån där lätt fantasisumma nästan. Över en kvarts triljon. Och var eviga handelsdag så görs det i genomsnitt då över 100 000 transaktioner på vår plattform. Så det är väl Nordnet ungefär i ett nötskal. Och varje dag går omkring 500 entusiastiska nordnettare till jobbet för att skapa lite bättre investeringstjänster för våra investerare. Det är Nordnet, lite snabbt. Om vi blickar börsen 2018 än så länge så är det ganska tydligt att det här året har definierats av två ganska snabba urblåsningar. Vi minns ju nu här allra senast, oktober månad var verkligen en negativ. Det var den mest negativa börsmånaden i sin ensamhet tillbaka till 2011. När vi stängde börsmånaden oktober 2018 så var vi ner omkring 7%. Så det återhämtade sig lite. Men vi hade där de första 2,5-3 veckorna en nedgång på ungefär 10%. Och det är ganska mycket under en ganska kort tid. Och vi hade faktiskt en ganska liknande utveckling under februari månad. Det är nästan så att man har glömt det där efter den extremt turbulenta oktober. Men i februari så såg vi då faktiskt börsen gå ner ungefär 9% på ungefär bara en vecka, 1,5. Så det fallet var ju faktiskt lite snabbare eller lite mer koncentrerat. Sen återhämtade det sig ganska mycket. Men det här säger ganska mycket för mig om vart börsen befinner sig just nu. Det är en stående oro för att nu har vi haft många goda år. Konjunkturen börjar vända lite och det ska vi se här alldeles strax. Och sen så framför allt räntan. Nu är räntespöket här. Vi börjar se stigande marknadsräntor. Amerikanska femåringen omkring 3%. Då börjar man ju lätt utvärdera börsen osäkert framöver. Där kan jag ändå få några procent om jag lånar ut till amerikanska staten. Det börjar givetvis dra lite kapital ifrån börsen, ifrån riskmarknaden. Så att någonstans börjar väl riskaptiten att minska. Vi är inte lika intresserade av börsen, men det är inte över än. Och som sagt, vi får se lite vart det här börsåret stänger med nu sista börsmånaden som kommer alldeles strax. Men volatiliteten är åtminstone tillbaka. Det här har varit ett ganska speciellt 2017.
Vi hade rekordlåga volatilitetsnivåer. Börsen var i en sån här form av mellanläge. Det var bara smooth sailing och lugn börsutveckling som vi hade på radarn. Därför blir det ju nu lite extra nervöst då när vi går in i ett 2018 och det börjar svänga lite. Om vi inte är vana med det där så tar det oss lite med storm, vilket gör marknaden ytterligare lite orolig. Så att volatiliteten är tillbaka bidrar ju till att vi har en fortsatt oro framöver. Men det är inte på något sätt oroväckande hög volatilitet vi ser, utan snarare mer normaliserad. Det vi har sett tidigare under 2017 men hela vägen tillbaka till mitten 2016, det var egentligen onormalt låg och lugn börsutveckling. Vi får vara tacksamma för det vi har fått, men det kommer att vara mer stökigt framöver. Den är nog att förvänta sig. Och framförallt nu om vi får se lite stigande räntor, då kommer ytterligare lite kapital att förflytta sig från börsen in i räntemarknaden, vilket ger ju ytterligare volatilitet. Men konjunkturen, den är en sån här som många pratar om nu och som vi försöker bygga oss en uppfattning om. Vi har haft många goda år, heter det. Men hur goda har de varit egentligen? Om vi börjar med den klassiska konjunktursbarometern som månadsvis ställs frågor till både hushåll och företag. Vad tror vi ni om ekonomin framöver? Och 100-läget, där är ju någonstans neutral. Över 100 är ju att betrakta som ett positivt, en positiv utblick på ekonomin framöver. Och nu har vi haft väldigt, väldigt positiv utblick över en längre tid. Över 110-nivån, vilket är lite ovanligt mycket. Det brukar ofta infalla i slutet av en konjunkturscykel att vi når de där peak-nivåerna. Och nu har vi faktiskt börjat se det dala lite. Det är fortsatt positiv utblick. Det får vi inte glömma i sammanhanget. Det blir lätt att man målar upp skräckscenarion. Och framförallt när börsen faller, man tar till paniken. Men det är inte negativ utblick än så länge. Men den är ju fallande från tidigare väldigt höga nivåer. Så det här kan ju komma att fortsätta falla. Men den kan vara bra att hålla lite utkik på. Framförallt nu när den har gått under 110-nivån och börjar jobba sig neråt mot något form av neutralläge. Så får vi väl se om den bryter igenom. Senaste gången vi klev under 100-nivån, det var ju då i samband med skuldkrisen 2011. Dessförinnan finanskrisen 2007 och sen tillbaka till IT-bubblan år 2000. Så nog har den varit ganska väl sammanhängande med de sämre börsperioder som vi har sett i alla fall senaste 18 åren tillbaka. Så jag håller ett litet extra öga på den. Nu är det ju så här, man ställer frågor till både företag och hushåll. Vad tror ni om ekonomin framöver? Så att det finns ju viss inblandad subjektiv känsla och sen en del går lite kanske på vad andra tycker och känner. Så den blir lite följa John också. Men ändå en ganska bra vägvisning om vad känslan i ekonomin är just nu. Och idag faktiskt så fick vi nya BNP-siffror. Svensk BNP tredje kvartalet backar. Det här var första gången tillbaka 2013. Så på över 5 år har vi nu haft stigande BNP var eviga kvartal. Nu först har vi ett trendbrott. Nu stängde BNP-siffrorna under föregående år. Alltså en negativ tillväxt under senaste kvartalet. Och det här är ju då givetvis oroande. Vi hade 2016 Q1 en neutral nollutveckling. Men negativ hade vi först 2013, tredje kvartalet. Sen finns det ju någon sån här liten oskriven regel om att det är ju ingen recension förrän vi har 2 kvartal efterföljande med negativ. Jag vet inte hur väl den stämmer. Men då hade vi i alla fall tillbaka till 2009 innan vi såg då 2
sammanflätade kvartal med negativ utveckling. Så att strike one. Nu får vi väl se då om Q4 lyckas leverera eller om vi får den här dubbla negativa utvecklingen. Men jag har lånat en bild från Macrobonds som just då går efter två kvartal negativ utveckling. Där har vi recession och sen då efter den konjunktursuppgång som har varit. Och då ser vi bubblorna, de konjunktursuppgångar vi har haft sen tillbaka mitten 1900-talet. Och den lilla blåa bubblan, där är den nuvarande då konjunktursuppgången. Senaste gången vi hade två negativa kvartal, det var ju 2009, alltså 35 kvartal tillbaka. Och den här bilden visar ungefär då dels hur lång konjunkturen har varit och vilken effekt den har gjort på ekonomin. Och just den konjunktursuppgången vi befinner oss i, sen får vi ju se nu då om den bryts, men den har varit lite av en besvikelse. Den är i det längre laget. Vi har sett en ganska lång konjunktursuppgång att mäta sig med innan vi såg den här IT-bubblan och även då under 60- och 90-tal. Så att många kvartal av stigande BNP-siffror, men har ju inte gjort den där effekten vi vill se. Vi har ju inte fått igång, vi har inte skrikit högkonjunktur under de här 35 kvartalen. Den saken vet vi i alla fall. Det har inte varit sådär jättedåligt, men det har inte varit jättebra heller. Och det där oroar ju lite. Urblåsningen som skedde finanskrisen 2008-2009, det var ju verkligen en ordentlig urblåsning. Globala marknaderna började skaka på knäna och skuldsättningen var ju orimligt hög. Och den nu då återhämtningen som vi har försökt göra har inte riktigt gett den kraft vi hade velat se. Och framförallt då har vi ju också sett fallande valutor som ett resultat. Inte minst här i Sverige. Den svenska kronan är ju verkligen på väldigt låga nivåer. Det är få svenskar som inte har upptäckt det ännu. Kronan står inte så där jättestark i relation till de andra större valutorna. Och mycket har ju varit av anledning för att vi vill få igång exporten. Vi vill ju kunna jobba med vår svenska export och se till att det får igång våran ekonomi. Men exporten har inte gjort så där jättemycket. Exporten har inte varit bidragande till den konjunktursåterhämtning, utan det har varit framförallt inhemsk ekonomi som har hjälpt till att öka BNP och konjunkturen. Så att det här med väldigt låga räntor och sedermera då en väldigt svag krona har inte gett den där effekten som man hade velat se på ekonomin. Vilket har ju hela tiden talat för varför man fortsätter att ha väldigt låga räntor och en väldigt svag krona. Och i och med att det inte har gett den effekten vi har velat se, så befarar jag i alla fall att vi kommer att ha fortsatt ganska svag krona och fortsatt relativt låga räntor. Nu med det här senaste kvartals BNP-beskedet så är det klart det sätter lite käppar i hjulen för Riksbanken. Nu är det spekulerande om ett eventuellt räntebesked där räntan stiger här nu redan i december. Nu får vi se om det faktiskt blir så, alternativt mars. Högst troligt kommer det ju ske en räntestigning, men om den sker så kraftigt och om det kommer att fortsätta därefter, ja, det börjar man nog ifrågasätta nu. Nu har vi inte den styrkan i ekonomin som vi gärna vill se när vi ska parera med räntan, utan snarare ekonomin börjar visa på svaghet. Ja, då är det klart, då får man vara fortsatt ganska försiktig. Så att det här oroar ju lite. Och även så nu att bytes- eller handelsbalansen är även nu på negativ nivå. Alltså det är den inhemska ekonomin som hjälper Sverige, inte så mycket exporten. Det är inte den som bidrar. Och det är ju lite annorlunda, för Sverige är ju ett litet exportberoende land. Vi har levt gott på att vi har varit duktiga på att skeppa ut vår industri och nu på senare tid IT-under och allting däremellan.
Men nu har inte det hjälpt så där jättemycket. Och det är klart att det här är ju oroande. Det är det här som är för mig de lite större penseldragen i form av orosmoln som vi behöver ha lite utkik på. Och som jag tror också marknaden har lite ett extra öga på framöver. Hur ska vi reda ut det här och får vi någon gång igång ekonomin i den mån vi vill så vi kan få se en starkare högkonjunktur. Nu kommer det nog då säkerligen en svagare period här emellan. Nu har vi ju sett BNP-siffran gå ner på negativ. Det kommer nog en lite skakigare period och sen då vill vi ju se att det där går igång. Och sen givetvis bostadskrisen eller risken. Vi har ju en ett bostadsprisnivå som verkligen har skenat. Här ser vi den röda linjen, europeiska bostadspriser i förhållande till disponibel inkomst. Och den blåa linjen är ju svenska bostadsmarknaden i förhållande till disponibel inkomst. Få som har missat att bostadspriserna har ju verkligen skjutit i höjden. Och när vi sätter det i relation till inkomsten så är det ju verkligen på höga nivåer. För det finns ju egentligen ingenting. Om bara priserna hade stigit och lönen lika så väldigt mycket, ja, men då hade det ju varit mer lugnt. Nu har ju priserna stigit otroligt mycket på grund av billigt att låna, låg ränta och en någonstans ganska orörlig bostadsmarknadssituation. Vilket gör att många måste köpa, framförallt nu då yngre. Så att det här är ju väldigt oroande, alltså att priserna i förhållande till disponibel inkomst har dragit iväg. För då kan man ju ställa sig frågan. Vad är högst troligt härifrån? Att lönerna tokrusar. Det kan vi ju drömma om kanske. Eller att bostadspriserna korrigerar ner. Vi vet ju inte vad som faktiskt blir framtiden. Men det ena är ju kanske lite mer sannolikt än det andra. Så det är klart att det här kommer ju få effekter på den större delen av ekonomin också. Om nu bostadspriserna faller, ja, då blir det ju tuffare att konsumera. Och då vet ni ju, då faller ju ekonomin i stort. Så att bostadspriserna hänger ju ganska mycket samman med hur ekonomin mår. Och det är klart ett orosmoln. Har vi nu stigande räntor, bostadslånen kommer bli lite dyrare. Ja, då är det ju en ökad risk för att det här får negativ påverkan på ekonomin. Med det här i bakhuvudet någonstans för att måla upp en liten bild av vart vi befinner oss så får vi inte heller glömma att börsen funkar ju fortfarande. Sätter vi det i ett lite längre perspektiv så är börsen klart det mest attraktiva sättet att placera pengarna. Sen är det skakigt under perioder. Nu har vi ur ett historiskt perspektiv en väldigt, väldigt hög börs. Det har gått bra under en lång tid. Vi ser här Stockholmsbörsen inklusive utdelningar återinvesterat tillbaka till 1948. Ljusblå linjen, sparkonto, ränteplacering och sen den lite mörkare blå linjen längst ner, inflationen. Nu tycks inte den ha kommit med här. Men börsen står sig i vilket fall väldigt, väldigt stark på lång sikt. Det vet vi ju. Men det är väl värt att påminna sig i såna här perioder. För nu kommer vi högst troligt gå in i lite mer turbulenta tider. Det mesta talar för det. Det behöver inte bli en krasch. Det är den många söker efter nu. Är det börskraschen som kommer att komma? Det har vi ingenting som pekar på. Sen är det ju sällan vi vet på förhand vad den där svarta svanen som dyker upp och ska bjuda på. Utan den slår oss oftast och sen så får vi reflektera över det i efterhand. Men än viktigare därför att komma ihåg att börsen funkar på lång sikt. Och sådana här tillfällen när det nu blir lite stökigare, det är ett perfekt tillfälle att se över ens personliga riskprofil. Hur mycket risk har jag egentligen i portföljen? Är jag nöjd med det? Eller har jag kanske tagit på mig lite för mycket risk under många goda börsår? Sitter jag lite väl snävt exponerad? Har jag kanske lite väl mycket mindre tillväxtbolag? Har jag kanske lite väl odiversifierad portfölj? Då är det dags nu att se över och kanske lägga om strategin lite. Jag tänkte avslutningsvis
årsavkastningar på börsen. Generellt sett är ju börsen lite svängig. Vi brukar ju någonstans titulera börsen genom att den går mellan 5-10% i genomsnitt per år. Det beror ju lite på om man räknar med eller utan inflation. Men där någonstans brukar man ju säga genomsnittavkastningen. 5-10%. Få år faller ju i det spannet. Utan de absolut flesta åren är ju väldigt, väldigt positiva. Och sen så har vi givetvis då ett gäng år som är väldigt, väldigt negativa. Vart nu 2018 kommer att landa i den här bilden? Ja, det är ju inte ännu klart. Nu dansar vi strax över nollan. Den här bilden visar Six Return Index. Alltså Stockholmsbörsen inklusive utdelning, återinvesterad. Och just nu handlas Six Return, trots lite nedgångar i år, på lite lätt positiv. Omkring 1%. Vi får se vad decemberbörsen har att erbjuda om vi nu håller i det positiva resultatet. Eller om det här blir ett negativt börsår, vilket vi hade senast där 2011. Om vi kollar Six Return. Det var mina tankar och idéer om börsen framåt. Så ska man summera det någonstans. Vi har några orosmoln. De är primärt stigande räntor. Det kommer få en negativ börsutveckling. Och framförallt nu om inte ekonomin hänger med och räntorna nu stiger lite för sent, som många har skrikit efter. Ja, då är det klart att då blir det ju en negativ reaktion. Och sen är det ju den här skuldsättningen. Vi har ju en väldigt hög skuldnivå. Vi har en väldigt hög skuldnivå på bostadspriserna. Men det finns även en ganska stor belåningsvilja på andra håll och sätt. Och är det nu stigande räntor, ja, då blir det ju dyrare att finansiera de här lånen. Vilket kan ju leda till fortsatt problem. Men jag personligen är inte i något form av scenario där jag ser en kris framför mig. Utan vi har nog en mer turbulent tid. 2019 kommer nog vara ett mer volatilt år. Kanske till och med ännu mer än vad 2018 har varit. Och det kanske då vi får se lite lätt avmattning i ekonomin. Men då ska vi inte heller glömma att börsen är ju väldigt ofta 6 månader före. Så att om vi nu då får lite lättfallande ekonomi och börsen jobbar ner sig ytterligare lite, ja, men snart kommer den då kanske blicka mot 2020 och längre fram. Och då får vi se om det börjar se lite positiva signaler. För vi får inte glömma att vi har haft en nedgång nu. Vi har haft lite lättfallande aktiekurser. En del sektorer börjar se lite extra billiga ut. Och framförallt lite mer klassiska, lite större sektorer. Inte de här mindre tillväxtsektorerna som har haft väldigt, väldigt goda år här nu under ett tag. Det är väl någonstans om man ska resonera och spekulera lite. Mina tankar och idéer. Jag vet inte om det hjälper er eller om det förvirrar er. Men där har ni dem i vilket fall. Vi har några avslutande minutrar. Är det någon fråga, någon fundering? Allt är glasklart. Jag tänkte bara skjuta in där eftersom jag gärna har tid att oftast när media kommenterar börsen och så säger man att när det går upp då är det glada tider, när det går ner så är det trista tider. Ja. Men där är ju en underliggande förutsättning i det, nämligen att vi allihopa är säljare utav aktier. Eller hur? Mm. Så för den som avser att köpa mer aktier de säljer, så är väl nedgången ju bara det positiva. Eller vad säger du? Ja, men exakt. Om man vill så kan man ju vara totalt ignorant och se det som att går det upp, ja, men då tjänar jag pengar, går det ner för att köpa billigare. Och tjäna pengar någon gång i framtiden. Precis, mer börs för pengarna. Exakt. Mycket bra optimistisk sätt att se på en nedgång. Jag ska försöka ta med mig den. Och vi får se om man kan vara lika optimistisk om börsen faller ännu mer. Då får vi ringa dig, Alf. Ja, precis. Då ska jag komma och sjunga och dansa lite. Ja. Jättestort tack. Kanon var genomgång. Tack, Alexander. Tack så mycket.